Ålagräs. Mycket. Går vi ut och fångar något. Så ja. Har krokat en liten firre. Liten. Mitt inne bland allt ålagräs. Här var den. Det blir min första på flygspöet i år ifall jag landar. Jag tappade en rätt så fin fisk sist jag var ute. Den är inte alls så bra, den är rätt liten. Men det är kul ändå. Riktigt mycket ålagräs idag. Ja, kan du komma loss. Sån liten rackare.